Hejsan, som ni såg min senaste häng med LPS Hunting så köpte jag en rejäl, eller jag köpte mycket pet shops och då tänkte jag så att jag håller det på det som att det var så många. Jag tror det blev typ runt 12 stycken, nu kommer det någon hej. Och här får ni se de LPS som jag redan har sett innan. Men nu sätter vi igång och öppnar. Jag har två stycken blind bags, det är två olika tror jag. Ska jag ta dem först? Ja, vi gör det. De i blind bags är mycket mindre, jag vet inte varför det är så, men jag tycker det är tråkigt för jag vill ha dem i samma storlek, men... Well, not here, not here. Se om jag får den, jag köper en sax. Ja, jag köper en sax. Okej, här är papper. Aha, här är då de som finns. Nej, den ser ut så här, vänta. Så här ser den ut. Här var gullig. Och så får man med en liten sån här som den typ sitter i. Och så får man med även en accessoar som man sätter här på. Ta-da! Där är den, så klockar jag på kartan. Jag kanske köper några fler av dem här, fast jag vill. Så tar vi en andra. På den här så fanns inte med. Vilket man skulle kunna få. Fast de finns här framme. Jag vet inte. Vilken tjut! Det är en liten gris! Och sen så får man med lite, jag vet inte vad det här är, men lite grejer vi kan sitta i, vi kan ha bilen. Så, och sen så även en liten blomma som man kan sitta på huvudet. Ja, det är ju bra. Det var den som är två stycken gulliga. Nu går vi vidare till de lite större då, de som är större. Vi har ett dubbelpack, den kostar 99 kronor. Jag köpte den för att jag vill ha den, för jag gjorde en video när jag var och köpte där en gång innan. Och då köpte jag några då. Ja. Och då fick jag en kommentar av någon som hade typ en petshop-kanal. Och att hon hade inte sett de där petshopparna som jag köpte i affärerna på typ 2 år. Så jag antar att de är lite exklusiva, de finns också i den där petshop-serien. Och jag köpte några då, och jag ville köpa fler. Nu. Så då gör vi det. Och så har jag nästan hela kollektionen. Men jag hittade inte på den här apan så här, i ett singelpack. Men jag hittade henne i det här. Men där har den en klänning. Jag vet inte om det har så stor betydelse. Men och jag tror att det är de här man kan samla från just det här. Så då har jag de två. Nu kan man få med en till. Ja, man fick med ett sånt här. Good. Good. Oops. Åh, det var många. Det var fruktansvärt många. Då finns det en hel del man kan samla. Oj, så här ser den ut. Hon har en liten blå kjol. Så. Och sen så hennes friend ser ut så här. Jag måste bocka av vilka jag har. För den här lilla så måste jag bocka av. Eller så här, jag kan de som jag har. Eller den jag har, men bok. Alltså hon heter ju Mika Mark, men på den här bilden så har hon ingen kjol, men det kanske är skitsamma. Nästa jag köpte är den här, den är upp och ner. Ingen aning. Och då får man med ett litet kort. Det brukar man inte få de andra med. Så här ser den ut, orange, gul, söt. Nästa är den här, och han kommer då från den serien. Han heter Sunil Nevla. Okej. Jag har sett typ 2-3 avsnitt, så jag vet ju inte alla karaktärer. Här är kortet, och här är han. Vad gullig. Nästa jag köpte är den här, den har inget namn. Så jag vet inte om den är i serien, men skitsamma, jag köpte lite pet shops som jag googlade. Ni kan inte ta och kommentera för ni gillar pet shops. Jag tycker det är roligt att samla på. Så kan jag inte ta och kommentera hur länge ni har samlat, hur många ni har. Det är kul att veta. Sen ser kortet ut. Sen ser du ut. Jättesöt. Kolla min mun. Alltså det ser ut som en dinosaurie. Det är bra, jag vet inte vad det är. Jag vet inte. Nästa är den här katten. Den har inte heller något namn. Det var lite kul för när jag sen betalade. Då hon säger kassa, hon bara, ja det var en del pet shops. Jag bara, ja. Här är det kortet. Och så här ser hon ut. En liten katt. Vi går vidare. Vi går på och rullar så här. Va? Det är någon som har gått sönder. Här är kortet. Och här är den, det är en svan tror jag. Väldigt söt. Nästa, det har 3 kvar. Så vi tar den här, något namn. Här är kortet. Och så här ser den ut, jag tror det är en hund va? Ja, den ser lite lustig ut men. Den är söt ändå. En hund. Det ser ut som en polsången. Näst sista, det är en fågel. Den har inte heller något. It's a fogel. A fogel. Det ser ut som att man typ såhär hardcore säkerhet. Aj, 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 min fot. Ah, jag fick en kramp. Skit ner. Aj. Ja, det här går bra. Where are you? There you are. Så här ser fågeln ut, värsta typ tuppkam. Den är cool i alla fall. Så ser den ut. Och jättevilken nubb. Och nu, to the last one! Yay! Eller inte yay, det här är ju kul. Här är han, och den här har ett namn. Han är från serien, tror jag. Aj gus. Det är Winnie Terrio. Ooh, hello! Här är kortet, och det är det sista kortet för den här videon. Och här är han, alltså kolla på det här håret. Och hans pose, den är liksom såhär goals. Det här, varför finns alla petshoppar för den här videon? Hurt, alltså det behövs jag två stycken, men come on. Alltså är man en collector så är man, vad kan man göra åt det, ni vet? Vi tror att jag gör den här videon. Jag har videos när jag köper mer petshops och så. Och ja, jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hejdå!